Utan tillsatt socker, vad är det här? Men älskling, har du gått på det här? Köpt en ketchup utan socker? Ja. Den har ju ingen smak. Men du har ju ätit den i 2 veckor nu. Har jag? Mm, du sa att det smakade gott alldeles nyss. Det kanske jag sa, ja, man kan väl ändra sig. Jag äter Felix ketchup i 100 år, tror inte jag märker någon skillnad. Nej.